Är det ett socialistiskt samhälle som är Vänsterpartiets mål? Ja, det är det ju. En demokratisk socialism. Och om man läser då i ett partiprogram så står det att ni vill avskaffa kapitalismen. Ni skriver också att ni vill upphäva ägandet av produktionsmedlen. Och vi vill ju ha mer av ett gemensamt ägande. Det kan se ut på olika sätt. Det kan vara direkt löntagarägande. Det kan vara att vi använder de pensionspengar som vi faktiskt redan har. Mer av gemensamt ägare, säger du, ägande säger du. Här står det att ni ska upphäva ägandet. Både såväl det samhälleliga som det privata. Vem ska ta över det där då? Tanken är ju ett långsiktigt mål att man så att säga äger sin arbetsplats gemensamt. Det är ju en sorts klassisk definition av socialismen. Men är det, jag bara tänker, vad ska hända med privata företag som H&M eller IKEA? För mig är det här väldigt praktiskt. Det handlar liksom om vardagen och människors villkor. Men om jag bara får flytta dig tillbaka till de här formuleringarna i partiprogrammet här om att ägandet ska upphävas. Vad skulle det innebära konkret för de här företagen? Ja, det innebär ju att det huvudsakliga ägandet i samhället, framförallt av stora företag och banker, det är det gemensamma ägandet. Så vem ska äga då? Eller hur ska IKEA och henne som har... Ja, det kan vara olika former. Det kan vara att de som arbetar där äger. Det finns sådana företag i Sverige idag. Det kan vara statligt. Jag tror att man måste ha en bra mix. Men det privata skulle ju upphävas. Men privata småföretag, om ni har läst, och ni har ju läst hela programmet. Det har vi gjort. Ja, visst. Så ser ni också att det alltid kommer att finnas ett utrymme för privatföretag också, som också står. Det är just det. Jag får inte ihop det med den här formuleringen om att ägandet ska upphävas. Man undrar liksom, vem ska göra möbler? Vem ska göra kläder? Jo, om IKEA och H&M, ska staten göra det? De ägs och de anställda. De äger det tillsammans. Men du... Finns det något exempel på ett samhälle där socialismen har genomförts och där det fungerar? Jag tycker att mycket av det bästa i det svenska samhället är skapat av den socialistiska rörelsen.